Dödlig åtrå. Så heter vår nya brittiska serie som börjar ikväll. När kärleken går över gränsen och förnuftet ombeds vara tyst. Dödlig åtrå är en thriller om kärlek som börjar ikväll klockan 22. Rapport är nästa programpunkt efter ytterligare några programtips. Hur man kan sitta och säga att det svarta folket att judar är lika bra som vita, det kan jag inte förstå. Dokumentärfilmaren Ylva Floreman har under ett års tid följt något som hör till det som upprör och engagerar oss mest, nazismen. Jag är vit och jag är svensk. Hade jag inte varit det så hade jag förmodligen inte kommit innanför dörren till en del av de här killarna. Dokumentären Vem bryr sig? Tisdag klockan 20 i ettan. På söndag gör vi barn. När är det dags att skaffa barn egentligen? Finns det något som heter för tidigt eller för sent? Ska man ha barn överhuvudtaget? Det var nog det bästa som har hänt mig, tror jag. Det var det, helt klart. Det skulle gå totalt åt helvete för oss, uttryckte de mig. Se det här i Stopp. Geisha. Ordet lockar. Geisha. En tradition gammal som gatan och för oss i Sverige är kanske lite spännande. För är de prostituerade eller vad gör de egentligen? Tvåans K-special i kväll heter kort och gott Geisha och för oss lite närmare sanningen. K-special om en halvtimme i tvåan. Nu här i ettan nyheter från Rapport. En upprörd Carl Bildt tänker inte avgå ur oljebolaget Lundin Oils styrelse. Jag har viktigare saker för mig nu, säger han i Rapport. Katastrof hotar Atlantkusten utanför Brasilien. Världens största oljeplattform riskerar att sjunka. Blodig upplösning på kapardramat i Saudiarabien. 3 personer dödades. Och Volkswagen och Volvo bland de sämsta i motormännens undersökning. God kväll. Carl Bildt tänker inte lämna sitt styrelseuppdrag i Lundin Oil. Det säger en upprörd Bildt till Rapport ikväll när han bemöter kritiken mot hans engagemang i det svenska oljebolaget. Lundin Oil anklagas för att ha bidragit till tvångsförflyttning av människor i Sudan. Idag kom FNs sändebud Carl Bildt till Makedonien för att samordna det internationella stödet till det våldsdrabbade landet. Samtidigt växer för varje dag kritiken mot Carl Bildts uppdrag i ett oljebolag, vars verksamhet i Sudan anklagas för att medföra omfattande brott mot mänskliga rättigheter. Internationella organisationer som Amnesty International och Human Rights Watch menar att Carl Bildt bör lämna sitt styrelseuppdrag. Själv tror han inte att hans arbete för fred och mänskliga rättigheter på Balkan påverkas av debatten. Det kan ju inte jag bedöma, utan det får du fråga folk här nere på Balkan till exempel hur de har berörts av den debatten. Men när så många dagstidningar i Sverige på ledarplats och många politiker säger att du bör avgå, hur tar du det? Jag har inte sett det, måste jag medge, för jag har inte varit där utan jag befinner mig här. Så att jag har inte sett det, om det är någon som har tyckt att jag ska avgå. Jag såg att Svenska kyrkan tyckte att jag inte skulle Dagens avgå. Dagens Industri men... då? Ja, det är möjligt. Jag får läsa Dagens Industri när jag kommer hem. Men jag är inte här och läser Dagens Industri. Med all respekt för Dagens Industri, jag gör det gärna. Men det är inte min uppgift för dagen. Men har du råd att ens misstänkas för att privat verka mot mänskliga rättigheter? Ja, men jag befinner mig här. Det skjuts i tätt då. Vet du om det? Vet du om vad Makedonien är? Det är möjligt att de här är mycket intresserade av dina frågor. Jag är fullt beredd att svara på dem, jag kommer att svara på dem när jag kommer hem. Men det är inte riktigt frågan för dagen, om du ursäktar mig. Här är det frågan om fred. Det är frågan om liv och död för människor. Och det är möjligt att min styrelseplats i Lundin Oil får Balkan att skaka. Låt oss ta det då. Okej, okay, jag förstår att du kommer alltså inte att avgå ifrån som styrelseledamot. Ja, men varför ska jag ta ställning till det när jag just kommer från ett ställning? Om det är någon som har framfört någon synpunkt så ska jag lyssna på den. Jag har inte ens tagit del av det hela. Men om de vet någonting som jag inte vet så ska jag självklart lyssna på det. Jag har lovat presidenten att förmedla ett budskap till ett möte med säkerhetsrådet som började för 10 minuter sedan. Jag ber om ursäkt. Jag ska ta frågorna i sin tur, men just nu är det detta som gäller. Tack så mycket. Tack.
En av Carl Bildts tidigare medarbetare, en UD-tjänsteman, tvingades idag avgå ur styrelsen till ett dotterbolag i Lundin-koncernen. Och kritiken mot Carl Bildts engagemang växer, så här sa utrikesminister Anna Lind till Rapport idag. Jag hade dragit en annan slutsats än vad han har verkat göra så här långt om det hade hjälpt mig. Vi får se vad Carl Bildt drar för slutsats. Strax före lunch gav Lind också de första kommentarerna till att en av UDs enhetschefer, Jonas Havström, tidigare Carl Bildts närmaste utrikespolitiska rådgivare, att han sitter i styrelsen för ett annat Lundinbolag, Vostok Nafta, som bland annat sysslar med rysk olja. Jag känner inte tillfället och förutsätter att man naturligtvis tittar på förhållandena i det här. Och det tycks ha skett omgående. För några timmar senare meddelade Jonas Havström att han lämnar bolagets styrelse. Nu har den situationen uppstått att frågan getts en vidare principiell betydelse, varför jag kommit överens med expeditionschefen att lämna mitt styrelseuppdrag i Vostok Nafta, skrev han. Samtidigt återgav Svenska Dagbladet idag FN-källor som kritiserar Bildt för dubbelmoral. Och affärstidningen Dagens Industri anser att Bildt bör lämna styrelsen för Lundin Oil. Men Bildts partiledare försvarar honom. För några dagar sedan i en intervju så sa ju Carl Bildt att det är viktigt att vända på varenda sten och se vad som faktiskt har inträffat. Och det tycker jag är bra. Hur påverkar Moderata Samlingspartiet när det i er ledande tidning idag står Bildts dubbla stolar chockar FN, även om man avgår är trovärdigheten skadad? Alltså det finns väldigt mycket som sägs i media. Nu tycker jag att det väsentligaste som vi kan resonera kring det är: vad är det som har inträffat? Carl Bildt har sagt som styrelseledamot att han tycker att man ska ta reda på vad som har inträffat, vända varje sten, och det i sin tur får sedan leda fram till slutsatser när man vet vad som har inträffat. För tredje dagen i rad rasar strider mellan albanska rebeller och makedonska styrkor runt Makedoniens näst största stad. Nu vill Sverige att EU ska sätta samman ett åtgärdspaket för att stilla oron i området. Den lokala tv-stationen uppe på berget ovanför staden Tetovo besköts idag kraftigt. Radiostationerna talar nu om ett riktigt krig i området. Striderna mellan makedoniska säkerhetsstyrkor och den beväpnade albanska gerillan fortsatte idag för tredje dagen i rad. Enligt landets inrikesminister har minst 2000 människor nu flytt undan striderna. De allt häftigare striderna oroar inte bara vanligt folk inne i Makedonien. Omvärlden börjar nu också jämföra utvecklingen med den som inledde inbördeskriget i Bosnien. Makedonien har bett Tyskland om militär hjälp, men den tyska utrikesministern Joschka Fischer, som väntades komma på snabbvisit till Makedonien idag, avfärdade tanken om en internationell styrka i landet. Men NATO har ökat sin närvaro vid gränsen för att stoppa rebellernas försörjningsleder, och Sverige vill att EU ska satsa på ett åtgärdspaket för att lugna ner läget i Makedonien. Och till Balkan ska nu Migrationsverket börja skicka tillbaka de albanska flyktingarna från Kosovo som fått avslag på sina asylansökningar. Tidsfristen gick ut igår och nu väntar ett liv i kaos för många flyktingar. Jag vill stanna i Sverige. Jag vill inte tillbaka i Kosovo för mina barn. Vad tror du händer? Katastrof. Vad säger du då? Att vi har sett de där barn som är döda, såna pappor och såna mammor och så. Vi får inte gå där. För annars blir också vi döda. Vi fick ha blunda när vi såg såna. Det var ingen kul. De tvingades lämna allt de ägde hösten 1998. Då regnade granater över deras hem utanför Mitrovica, bara några kilometer från serbiska gränsen.
när vi såg på vägen såna döda soldater och döda människor och en sån granat som har kommit på en traktor och såna människor utan huvud och utan ben och utan sånt. Många gånger, varje natt, barnen drömmer, dåliga drömmer och skräker och gråter. Och vi, jag och min fru måste vakna många gånger att hjälpa dem. Vi gick till ett hus och när vi gick inne så var ingen där och så var några döda människor. Några döda människor och sen när min mamma kollade på en säng så de har dödat en hund. Och sen när min mamma öppnade sängen så såg hon död hund och svimmade hunden. Ja. Och den var röd hund. Och så hela sängen med blod. I Kosovo har de ingenstans att bo, inga vänner och Sokol som varit historielärare i 17 år har ingen chans att få jobb. I Mitrovica finns redan 40 000 arbetslösa. Men svårast blir det för barnen. De behöver att gå i psykologen. Hela tiden de är här hos psykologen. Det finns inte i Pristina till exempel någon BUP eller barn- och ungdomspsykiatri. I vårt by det finns inte elektricitet. Det finns ingenting. Barnen behöver lugn för att läka sina trauman. Nu lever de åter i skräck med en mamma som är djupt deprimerad. De är mycket rädda hela tiden. De på dagen tittar i fönstret i skolan också. De är mycket rädda. Hittills har 650 kosovalbaner vägrats uppehållstillstånd av utlänningsnämnden. Reser de inte frivilligt enligt Migrationsverkets anvisningar, då kommer polisen. Där har börjat en ny krig, det är 100%. Om det finns kriget i Makedonien, det är samma i Kosovo. Vi utgår från att de informationer vi har är korrekta och att man kan leva ett liv i Kosovo, men än i ett svårt sådant liv. Jag vet min barns situation, min hela familjens situation. Därför jag kan inte gå frivilligt. Men om staten tvingar oss, jag måste gå. Jag vill inte att bli mot lagen. En miljökatastrof hotar att drabba Brasiliens kust efter att flera explosioner skakat världens största oljeplattform. 10 personer befaras ha omkommit i olyckan som kan orsaka ett omfattande oljeutsläpp. Oljeplattformen utanför staden Rio de Janeiro i Brasilien har 30 graders slagsida efter 3 explosioner som inträffade igår. En person har omkommit och 9 saknas fortfarande. Vad som orsakade explosionen är ännu inte klarlagt enligt Petrobras, det företag som äger oljeplattformen. Det mest provável que uma explosão esteja associada a vazamento de gás. É evidente que essa é uma conclusão óbvia. Nós precisamos apurar mais do que isso, de onde veio esse gás, por que ele causou a explosão. Volto a dizer, a análise numa situação como essa é complexa e não pode ser feita de forma rápida e leviana. Efter explosionerna utbröt en brand på oljeplattformen som är världens största sett till kapacitet. Plattformens lutning har inte förändrats sedan igår, men risken anses fortfarande vara stor att den sjunker, vilket skulle kunna innebära att stora mängder olja läcker ut i Atlanten. Fler än 175 personer fanns ombord då olyckan skedde. Os desaparecidos podem ter estar na plataforma ainda ou ter caído ao mar. Nós estamos concentrando as buscas na área em torno da plataforma, já que a plataforma está totalmente evacuada. Arbete pågår nu med att dels stabilisera plattformen och dels förebygga ett eventuellt oljeläckage. De senaste åren har Petrobras varit inblandat i flera olyckor med stora oljeutsläpp som följd. Gårdagens olycka har fått flera fackföreträdare för brasilianska oljearbetare att kräva ökad säkerhet på Petrobras arbetsplatser samt i den brasilianska oljebranschen som helhet. Kapardramat i Saudiarabien fick idag en blodig upplösning. 3 personer dödades och flera skadades när specialstyrkor stormade det ryska planet i förmiddags. Kapningen av det ryska passagerarplanet pågick inte ens i ett dygn. Den började vid 12:30 på dagen igår, en halvtimme efter starten från Istanbul. Och den slutade på flygplatsen i Medina i Saudiarabien klockan 10:30. En saudiarabisk specialstyrka stormade planet genom att klättra upp på stegar och slå in fönster och dörrar.
Tre människor dödades. De tros vara en passagerare, en av kaparna och en i besättningen. Flera uppges också ha skadats. Men de 130 som då satt kvar som gisslan kunde äntligen få lämna planet. Saudiarabien har beslöt att storma det efter konsultationer med ryska myndigheter. Då hade förhandlingar inletts och avbrutits under hela natten. Igår kväll frigavs ett 40-tal kvinnor och barn och de togs om hand av flygplatspersonalen och de undersöktes av läkare. Ett 15-tal personer lyckades fly, bland dem piloterna enligt saudiska uppgifter. Kaparna ställde en mängd krav. Dels ett ryskt tillbakadragande från Tjetjenien. Dels att planets bränsletankar skulle fyllas. Men planet stormades. Det saudiska inrikesdepartementet säger att beslutet tog sedan kaparna hade hotat att spränga flygplanet. För två av dem slutade kapningen med att de tvingades ner på marken och bakbands. Ryssland har begärt att få kaparna utlämnade. I studion nu Eva Elmsäter som har följt konflikten i Tjetjenien. En före detta minister ska ha funnits med bland kaparna. Vad vet vi om motivet? Det är fortfarande inte speciellt klart vilka som var med. Saudierna har lagt locket på efter den här fritagningen. Vad man vet är att troligtvis så låg en före detta tjetjensk inrikesminister bakom. Han organiserade åtminstone kapardramat. Och kraven som man har framfört är ju klart politiska. Man vill ha en direkt dialog mellan president Putin och den tjetjenska presidenten Maschadov, vilket man då hittills har vägrat från Moskvas sida. Men har kaparna stöd av rebellerna i Tjetjenien? Officiellt så har de inte stöd, inte av president Maschadov. Han har då, hans talesman har tillbakavisat och tagit avstånd från den här aktionen och sagt att det är inte i linje med det tjetjenska folkets principer att ta gisslan. Däremot så kan man tänka sig att ganska många av de människor som just nu lever antingen på flykt eller i Tjetjenien stöder den här aktionen, för man är väldigt trötta på det här kriget. Det är en långdragen konflikt som har drabbat Tjetjenien. Vad vet vi om vad som händer där inne? Vi vet inte speciellt mycket eftersom det är Moskva som kontrollerar vem som åker in i området och ut ur området. Man kontrollerar den information som kommer ut därifrån. Men vad vi vet är att kriget fortsätter. Även om det är ett gerillakrig, det förekommer attacker varje dag. Det senaste dygnet har det förekommit kanske ett 20-tal attacker mot ryska mål. Hundratusentals människor är på flykt. Och även om myndigheterna försöker säga och ge sken av att det är normalitet, så är det fortfarande långt ifrån fred i Tjetjenien. Tack Eva Elmsäter. Minst 200 personer kan ha dödats vid flera explosioner i norra Kina. Den största explosionen ägde rum i ett bostadsområde där ett 5 våningar högt bostadshus raserades. Hittills har endast 18 personer bekräftats döda, men en människorättsorganisation i Hongkong befarar att explosionerna krävt totalt 200 människoliv. Sverige ser ut att misslyckas med att nå en uppgörelse om allmänhetens tillgång till dokument inom EU. Trots att öppenheten är en av de viktigaste frågorna för Sverige, så ser det ut som om frågan inte kommer att kunna lösas under det svenska ordförandeskapet. Sverige har drivit på hårt för att få en uppgörelse om hur allmänheten ska få tillgång till EUs dokument. Men förhandlingarna går mycket trögt och det är nu risk för ett misslyckande. Jag tror att vi lyckas åstadkomma någonting under vårt ordförandeskap, men det är verkligen inte något läge för att vara säker på det, utan det är tuffa förhandlingar. Det finns många olika uppfattningar i den här frågan. Och även i EU-parlamentet tror man nu att frågan inte kommer att kunna lösas under det svenska ordförandeskapet. I think it is more likely that this will end in the Belgian presidency, but I have to commend the Swedish government on giving this a momentum that in the very beginning when they took over the presidency, I didn't think they would give it. Because if you think about it, the Swedish government have much to gain by not delivering a deal. Problemet är att ett antal medlemsländer vägrar att gå med på sånt som anses självklart i Sverige, som att känsliga dokument ska diarieföras och att ingen ska ha veto mot att en handling lämnas ut. Well, if I were to name those countries who are dragging their feet, I'd be in favor of openness and democracy. So they are France, Germany, Spain,
And occasionally some of the other smaller countries. I think Italy has some problems, I believe Greece has some problems, I believe Portugal has some problems. Av socialisterna i parlamentet får Sverige beröm för att ha agerat moget, medan moderaterna på svensk bänken är öppet kritiska. De har gjort fel i upplägget på hela det här. Det märks ju att de inte har åkt runt och talat med olika länder. Och när man talar med ett land som är emot öppenhet ska man ju inte bara tala om att vi vill ha så mycket öppenhet. Då ska man ju passa på att säga att det finns sekretesslagstiftning i Sverige också. Då ska man tala utifrån det perspektivet så att man i slutet får ihop dem. Massmedierna i Sydeuropa är helt ointresserade av frågan om öppenheten. Och svenska journalister anklagas nu också för att ha varit för slöa. Enskilda journalister har gjort en jättefin insats, men det hade varit väldigt bra för oss om också svenska journalister hade engagerat sig i detta tidigare och försökt få utländska journalistkollegor att förstå hur vi tänker och hur öppenhetsprincipen i bland annat Sverige fungerar. Den viktigaste frågan som berör vår grundlag gäller om Sverige ska kunna lämna ut en handling som EU vill hemlighålla. En öppning kan vara att Sverige går med på så kallade frivilliga konsultationer. Det är inte Bryssel som ska bestämma vilka handlingar som ska lämnas ut i Gävle. Men jag tror att för att åstadkomma en enighet på den här punkten så måste vi uppnå det faktum att vi före den svenska myndigheten i Gävle eller vad det nu är bestämmer. Så inom vissa områden så måste man säkert ha konsultationer för det. Alltså att, och det är en av de punkterna som vi diskuterar just nu. Det blir ingen ny haveriutredning om Estonia-katastrofen och det blir inte heller någon bärgning av vraket. Det säger statsrådet Mona Sahlin idag efter diskussioner med riksdagspartierna. För fjärde året i rad har Volkswagen-koncernen sämst service och många fel på sina nya bilar. Det här visar Motormännens årliga undersökning. Också de populära Volvo-modellerna tillhör de med flest fel. Varje år frågar Motormännens riksförbund alla nyblivna bilägare hur nöjda de är med bemötandet på verkstaden och i butiken. Hur länge de fått vänta på reparation och hur de tycker att jobbet blivit utfört. Och för fjärde året i rad så utmärker sig Volkswagen negativt. På så gott som alla punkter är man sämst. Det är ju alltså ett katastrofalt resultat de har fått och det har de ju nu haft under ett par år. Så de måste alltså komma till rätta med det här och snabbt få upp sin kvalitet på verkstäderna. Vad händer annars? I annat fall så kommer deras försäljning att drabbas så att de kommer att sälja väsentligt mycket mindre bilar. Bemötandet från försäljare och verkstadspersonal får med marginal sämst betyg av nyblivna ägare till bilar i Volkswagen-familjen. Dessutom får man vänta länge på reparation. Hela 28% av Passatägarna har fått orimliga väntetider. Att jämföra med den lyckliga ägaren till en Mazda 626 där ingen fått vänta för länge. Det är ju naturligtvis så att vi måste förstå att det finns en kritik mot oss och den måste vi ju ta åt oss. Att det vi gör är ju naturligtvis att se till att sätta in åtgärder så att vi löser de problem som vi uppenbarligen har i kundernas ögon. Volkswagen-gruppen Seat Ibiza och Audi A4 har flest missnöjda kunder efter en reparation. Och också här är de allra bästa bilarna att äga japanska eller koreanska. Samma bild ser vi när det gäller hur många bilar av ett märke som varit tvungna att åka till verkstaden. Japanerna är bäst och Volkswagen-gruppens spanjorer sämst. Hälften av nya Seat Ibiza har varit på verkstaden. Och här får också den svenska självkänslan sig en knäck. På tredje och fjärde plats hittar vi två av Volvos storsäljare. Volkswagen förklarar den dåliga servicen med att man sålt för mycket bilar. Man har helt enkelt inte klarat av anstormningen. De uppfattar som att de kan klara av att sköta kunderna hur de vill och ändå kan sälja bilar. Kan man det? Nej. Utan otvivelaktigt när lågkonjunkturen kommer så drabbas de hårt, de som inte har bra service. Hur bråttom är det att bli bättre? Det är väldigt bråttom och det måste hända under det här året. Och alla våra insatser är inriktade på att inom ett par år så ska vi vara tillbaka i toppen igen.
Dagen efter att Ericssons vd Kurt Hellström gick ut och förklarade att företagets problem inte beror på ledningen rasade Ericsson-aktien med 10% och aktien stod i 54 kronor och 50 öre tidigare idag. Det är den lägsta noteringen på 2 år. Sedan förra fredagen har aktien förlorat 30% av sitt börsvärde. Och generalindex på Stockholmsbörsen visade en kvart före stängning en nedgång på 2,7%. Den amerikanska dollarn fortsätter att stärka sig mot den svenska kronan och kostar nu 10 kronor och 19 öre. De långa räntorna steg något idag medan de korta var oförändrade. Bättre sent än aldrig. Ja, så kan man säga om 80-åriga Aina Westerlund från Strömsbruk i norra Hälsingland. För ett par år sedan började hon sin sångkarriär och nu drar hon fulla hus vid sina framträdanden. Det var min dröm där de får sjunga till en orkester, refrängsångerska. Men inte fanns det något sånt här, inte. Fanns ingenting sånt på Strömsbruk. Och inte har jag vågat gett mig väg ut på några pubbar och sådär och så heller. Whispering so no one near can hear me. Each little whisper seems to cheer me. I know it's true, there is no one but you. Ja, nu vågar Aina Westerlund. Om en månad fyller hon 80 år. Och för ett par år sedan uppträdde hon offentligt för första gången. Hon började väl sjunga sån där sketsång då. Som Ella och Luddrunda är. Och folk blev så begeistrade så de reste sig upp och kom fram ifrån bordet. Och ställde sig och försökte ta in. Jag var rädd att skulle slita kläderna med mig. Ja. Det var rena pophysterien. Nu turnerar hon runt i Hälsingland med Börje Karlssons kvartett. Och i höstas spelade hon in en CD. Men Aina har större drömmar än så. Jag har inget stora att jag vill ut i världen eller någonting. Eller? Men det är klart att det vore roligt om man kunde få komma ut som jag kanske till Gävle eller till Sundsvall eller någonting sådär. Och få visa framfötterna. Det blir mest gamla slagdängor och jazzlåtar på engelska för Aina. Engelska lärde hon sig redan 1937. För 1950 köpte hon en bok så att hon kunde lära sig engelska genom radion. En hel vinter satt jag klistrad vid radion mellan 4:30 och 5 och lyssna. Och så det är det jag har lärt mig. Och så sen har jag ju lyssnar mycket på radion och så skiver så här då så lyssnar man och man tar efter. Idag är det servicehuset i Hudiksvall som står på turnéplanen och när Aina börjar sjunga är det som om hon inte gjort något annat i sitt 80-åriga liv. Det är aldrig för sent alltså. Vi ska ta en titt på vädret nu för det råder stor lavinfara i de svenska fjällen. Vad kan du berätta om läget, Helen? Ja, det har ju snöat en hel del den senaste veckan i de södra fjällen. Och det gör att man har bedömt lavinrisken till en 4 på en 5-gradig skala. Den är alltså stor. Och det är främst då i skidanläggningarna från Dalarna, från Idrefjäll i Dalarna upp till Åre här i södra Jämtland. Längre norrut har man också en lavinrisk men den är bara liten, en 2. Och det här snöfallet det hänger ihop med en front som har legat under hela veckan här över de mellersta delarna utav landet. Men den fronten är nu på väg söderut och har idag legat över de norra delarna utav Svealand. Och det har mest snöat idag i de sydöstra delarna utav Norrland och också upp över norra Svealand. En del snöfall har vi också fått i Götaland i samband med ett lågtryck men det lågtrycket är nog på väg österut. Det här frontsystemet över Storbritannien den kommer under de närmaste dagarna att glida ner här söder om Sverige och inte beröra oss. Till imorgon då så har den här fronten tagit sig ner över hela landet. Det blir fortfarande mest molnigt i Svealand och i Götaland. Lite lättare snöfall kan då också förekomma här i de västra delarna av Götaland. Och en del snöbjör också i Skåne, Blekinge och upp längs Östersjökusten.
Men för Norrland så blir det en rätt så solig dag i morgon. Och efter en mycket kall natt med temperatur neråt minus 25 är allra längst i norr, så får vi sen under morgondagen mellan 5 och 10 minusgrader. Men minusgrader eller med nära noll blir det också ner här mot norra Götaland. Bara allra längst i söder så får vi plusgrader. Sen tills på söndag, ja, då fortsätter det att vara riktigt soligt i norra Norrland, och sen över Svealand kommer också molnigheten att börja minska. Fortfarande rätt så moligt över Götaland, och fortfarande kan det möjligtvis förekomma någon enstaka snöby här längs Upplandskusten. Tack för det, Helen. Rapport 7-nyheter ikväll. Carl Bildt tänker inte avgå ur styrelsen i Lundin Oil trots protesterna. Oljekatastrof hotar Brasiliens kust sedan världens största oljeplattform riskerar att sjunka. Tre döda och flera skadade när säkerhetsstyrkor stormade kapade planet i Saudiarabien. Rapport återkommer imorgon 19.30. Vi önskar god kväll.